Hej och välkomna till Harrys Want to Be Cool. Joel, jag sa Viktor. Alltså, vad fan sa du Viktor? Ja. 10 000 kronor Joel. Du vill ha dem, jag vill ha dem. Men det finns bara en av oss som kan få dem. Men vems 10 000 kronor? Jag vet inte riktigt om jag har tackat ja till det här. Vet du ens vad vi ska göra idag? PewDiePie spelar Fall Guy, därför ska vi spela Fall Guy. Vi kommer köra varannan omgång i Fall Guy. Om man vinner får man automatiskt 10 000 kronor. Men om ingen av oss vinner så är det den som... Okej, det här är reglerna. Fall Guy är ett partyspel som består av många små spel. Och varje gång man klarar en omgång så får man ett poäng och går vidare till nästa runda. Den av oss som har mest poäng efter en timmes spelande kommer att vinna 10 000 kronor utav den andra personen. Börja du för att se hur man gör. Okej, vad tror du att det här spelet handlar om? Kommer du ihåg Bubble Pop? Bubble Trouble? Ja, okej. Bubble Trouble? Ja, kanske från 1997. Vad gör man? Vem är det där? Är det där jag? Det är du. Det är du. Det är jag just nu. Det är du eftersom du håller i kontrollen. Första omgången, breakthrough doors and race to the finish line. Some are real and some are fake. Så det vi ska göra nu är att jag måste komma på en viss placering för att gå vidare till nästa omgång. Och jag kör mot 60 andra personer samtidigt. Shit! Okej, då kör du Emil. Det här känns som Ready Player One! Det känns som Ready Player One, Emil! Nej, okej, inte den. Okej, spring, spring, spring. Akta, akta dig för blocket. Emil, hoppa, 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 hoppa. Oj, Emil kommer springa. Nej, fan, det är det. Han ligger sist här. Hans Engel ligger nästan sist. Det går väldigt, väldigt dåligt. Okej, jag är stressad. Och där är det. Nej, Emil ligger sist. Emil. Får inte du bli glad, Joel? Just det, jag tänkte fel där. Jag vill ju vinna 10 000. Okej, men då står det 1-0 till mig. Va? Du hoppar mycket, Joel. Aj, fuck! Men Joel! Nej. Åh, Joel, du ligger sist. Nej, men Joel! Det är alldeles många... Nej, men... Nej! Men du kan inte gå där! Du kan inte gå där heller! Men Joel! Det går dåligt! Jag vill göra om! Nej, men vad fan! Okej, okay, folk har gått i mål, Joel. Det här... Nej! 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 Vi ingen av oss har gått vidare. Det står 0-0 med andra ord. Emil, skrik mycket! Nej. Det är för sent. Det är för sent, Emil. Du skulle aldrig... Nej. Kom igen. Ja, bra! Åh, bra! Bra, fast dåligt för mig. Jag vill inte vinna... Nej! Emil! Kom igen! Emil! Okej. Emil! Oh my god! Nej, men... Wow! Emil! Var är finish line? Emil! Åh, nej! Okej, en kvar! Du är fel! Du förlorade! Jag tror du kom sist, ärligt talat. Så... Tror du viktig är det? Breakthrough door. Okej, du får köra samma som jag. Spring då! Oh my god, vänta! Jag tror att du kommer klara det, Joel. Du kommer gå vidare! Du kommer klara det, är inte 39 folk klara för dig. Oh my god. Nej! Stopp! Ja! Qualify, jag vann! Ge mig 10 000! Ja, du har inte vunnit ett. Ge mig 10 000! Ge mig 10 000 i min hand! Du måste ju vinna, Joel. Ett poäng till dig. Om jag går en till andra, tredje omgången, då har jag 2 poäng. Mm. Men spring då! Ja, men jag gör ju det! Ja, de fuskar. De fuskar på uppkanten. Ja, men det är ju rätt taktik. Ja, men för fan alltså. Akta! Nej, men akta bollen! Ja, men jag... Ja, men vad fan då? Ja, nu ska vi se. Okej. Nej, men fan! Jag vill på något sätt att du ska gå vidare, men samtidigt så vill jag verkligen inte det. För att jag har inte ens ro, jag har inte ens... Nej, men jag har inte heller 10 000 euro. Eller alltså, jag vill... Eller så här, jag har 10 000 och jag vill inte ge dem till dig. Jag har inte 10 000, det här... jag kan... Men för fan! Det är fel på spelet. Bort med det här spelet, tycker jag. Ett poäng till mig, jag har ett poäng. Det finns ett poäng i min kalender. En rond qualify. Nu behöver jag fokus. Ett poäng. Nej! Jäklar! Vänta! Emil! Ja! Yes! Ja, qualify. Yes! K
Keep balls in your area to earn points for your team. Hoard the ball. Okej, nu är jag fan... Jävlar, det är lag. Vem är du? Det är lag, Johan. Okej, du är en av guldgossarna. Vi ska ha bollar i vårt... Jag skulle säga att det där är guldgnomar. Kolla, jag kan ta tag i den. Kolla. Kom igen, yes, yes. Oh my god, varför leder ni? Ni leder ju. Jag är fan grym på det här. Jag kommer ta... Joel, jag kommer fan ta mig vidare. Det är blå. Yes! Det är blå, ja. Yes! Men det där vänta, är ju... Joel, Joel. Hur många poäng har jag nu? Vänta, hur många poäng ja, har du? Ja, alltså ett har du väl. Två poäng. Ett poäng. Nu har jag tagit vidare med två. Men va, va? Nu hittar du ju på. Två gånger har jag blivit qualified. Du ska ta det vidare. Mm, ja, det var det jag gjorde. Ja. Emil. De kommer putta ner mig. De kommer putta ner mig. Jaha, det är det man ska göra. Okej. Men Emil, jag tror att vi måste snacka igenom regelverket lite. Det är fan fascinerande att titta på människor när de liksom såhär... Gör allt för att överleva. Det blir patetiskt. Det blir patetiskt. Det. Patetiskt. Alltså Emil, jag funderar så här. Du borde ju göra de andra en tjänst. Och bara dö nu. Ja, jag vet att det ringer. Men, ja, men svara Emil. Du borde svara nej, men, på det där. Nej, jag gör så borde svara. Du får... Oh my god! Va? Nu står det. Två poäng till mig. Ett poäng till Joel. Okej, nu ska jag vinna. För då får man ett poäng. Man får två poäng då, eller en har gått i mål. Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Nej, jag kommer inte tio, klara. Jag kommer inte klara det! 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30. Ja, det går så dåligt. Det går 33, så jävla dåligt. 34, 35. Alltså, det är helt sjukt. 36. Det är hit kontroll, jävlar. Jo, du ringlar mig. Du ringlar mig, Joel. Nej, det gör jag faktiskt inte. Nu har du kopplat ur kontrollen. Jag har inte gjort ett skit. Joel, jag är på riktigt rädd för dig nu. Men vadå, varför det? Du är ju den som är oschysst och taskig. Nej men du, jag vill inte vara den som är den liksom. Men jag leder ju. Va, hur då? Jag har tagit mig vidare två gånger. Ja, va? Jag fattar liksom inte vad du menar med ta dig vidare. Det här är lönlöst. Men okej, okay, du är i ett rum Joel. Och du går till ett annat rum. Kan du tänka dig det? Nej, va? Man är väl i samma rum om man är i ett rum. Men säg att du kan tänka dig det. Jag kan tänka mig det. Ja. Ah. Tänk dig, då har du tagit dig vidare ett steg. Ja, ah, du menar så, ja. Oj, det gick ju inte så bra för dig här. Oh my god. Oh, nej men snälla Joel! Joel, snälla. Ja, men du måste... På riktigt Joel! Nej. På riktigt! Joel, jag ligger etta! Jag ligger fucking etta Joel, det här... Jag ligger inte etta längre. Yes! Mm, 3 poäng! Oh my god, 10 000 kronor! 10 000 kronor! Jag kommer inte ge dig 10 000, det kommer jag inte göra. Men, nu är du i det sammanhanget. Men hur, du kan inte alltså du har tvingat mig hit. Och du är fortfarande här. Nej, jag är inte här. Men det är ju liksom också taskigt, det tycker ju många av våra tittare också. Att ni eller speciellt du, ja. Ljuger och fuskar väldigt mycket. Alltså jag spänner mig hela kroppen. Ja, det är absolut fel taktik, Emil. Du bara borde vara avslappnad. Nej, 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 nej! Ja! Jag är, ta en lugn. Du skrämmer. Jag är lugn. Ja. Jag är lugn. Men du skrämmer mig. Ja, det går väldigt dåligt för dig. Och du kommer inte vinna. Emil, det är för sent. Jag kommer fucking klara det här. Nej, det kommer du inte. Det går inte. Tänk om jag går vidare, då kommer det stå 4-1. Och då är det typ de där 10 000 kronor när du får redan. Nej! Får fan inte gå vidare! Oh my god! Emil! Nej! 10 000! Nej, varför säger du 10 000? 10 000, 10 000! Kom igen, 10 000! 10 000! Nej! 10 000! 10 000! 10 000! 10 000! Nej! Nej, Joel! Oh my god! Det är du själv, men sluta ryck i kontrollen! Ja, men så fort du attackerar mig, ja, så slutar det. Låt mig bara då! Låt mig! Kolla, de håller hand. Ska vi bara köra en kort recap för att titta här. Hur många poäng har du? Poäng? Mm. Ett poäng. Och hur många poäng har jag? Men vänta nu, poäng. 4 poäng. Vad menar du med poäng? Om du vinner nu, vad händer då? Exakt. Jag måste ju få köra någon gång också. Alltså dina ord, de tar sig in i min hjärna och de så här, de tar över min tankepotential. Jag bara säger saker, jag måste ju få interagera med dig. Du är väl en människa. Oh my god, Joel, 4-1 står det. Undrar vad jag ska göra med dina 10 000 kronor. Nej, Emil,
Jag vet inte, jag kanske ska liksom bara lägga dem på bakverk typ eller någonting. En stor tårta. Nej, det ska du inte. För du kommer inte få dem, för jag kommer vinna det här nu. A lonely boy discovers an age-old nemesis. He has been chosen. And the clock of doom is ticking towards midnight. The way is hard. To the limits of the imagination. The will to win. Nej! Om du swishar med 100 nu så kan du försöka igen. Alltså med tanke på att om den leder till att du... Ja, jag swishar fan dig 100 kronor. Ja, får vi se. Ja. Du har fått en betalning. Jo, men jag kanske ska köpa någon... Typ såhär spa-weekend. Du har ju snackat väldigt mycket om att du såhär behöver koppla av. Jag sparar till en spa-weekend och jag behöver koppla av för att ni... För att du har jobbat så mycket. Ni mobbar mig så mycket. Okej, taktiken här är ju alltså egentligen inte att vara etta till en början. Eller jo, nej, här är det ju skitsamma. Varför lät jag dig få en till omgång? Tänk om det går bra för dig nu. Ja, men det kommer du göra. Yes! Yes! Jag tar tillbaka! Ja, det här var min omgång! Ja! Vad ska du göra för pengarna om du vinner, Johan? Ja, men det är väl någonting i stil med att kanske... anlita någon... Anlita någon som förföljer dig hela tiden. Och bara, så fort du är i ICA så ställer han sig före dig och bara liksom ställer sig i kö. Så bara ångrar sig om sina varor. Så det hela tiden gör att du alltid måste vänta i alla lägen. För att det ska ske, Johan, så måste ju du gå vidare. God, alltså! 2 har gått vidare, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 37, 15. Hur kommer man upp här? Hur gör man? Jag vet inte ens hur man gör. Okej, du vinner inte där. För du vet vad som händer då. Jag fattar inte hur folk kan vara så snabba. Kom igen då, ställ dig upp! Ställ dig upp! Ja, jävla kant. Jag såg fan inte. Se spelet, är du blind? Ja, blindstyre. Blindstyret Emil sitter här och spelar TV-spel för att han kan något liksom. Nej, då vinner man inte spel, Emil. Jag skulle inte tagit den här vägen, varför gjorde jag det? Ja, nej, det var ju inte så smart. Nej! Ja, 2. Nej, men snälla gud! Hur fattar du inte det där? Det är helt sjukt. Nej, men så kan det gå till, Emil. Jag var ju på den! Jag var ju på den! Oj, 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 oj. Du vet att jag är på riktigt rädd för dig. Ja, och det är ju befogat. Du känns våldsam. Ja! Yes! Yes! 3 poäng! Det är nästan en katt, Emil! De där 10 000 kronorna är så gott som mina! Tack, din jävla loser! Om du bara hade tagit det lite mer lugnt hade vi haft en ganska trevlig stund där. Joel, du kommer tvinga mig att ta ett sms-lån. Snälla gud! Yes! No, va? Jajamän! Nej! Yes! Yes! Nej! Oh my god! Yes! Nej! Yes! Nej! Yes! Nej! Ha? Det här går ju åt helvete. Det går riktigt, riktigt jävla åt helvete. Du har ju förlorat redan nu. Ja, men herregud, Emil. Jag får klara. Nej! Yes! Yes! Ja, du har fortfarande inte vunnit! Pom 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 pom. Yes! Om du bara hade tagit det lugnt så hade du klarat det här. Hur det än blir vinner jag 10 000. Emil! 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 Ja, Joel! Säg inte bara ja! Vad vill du att jag ska säga? Yes, vi leder! Vi leder! Ja! Yes! Grab the crown.
Vadå? Är det här sista omgången nu? Den som är första kronan vinner. Kom igen då! Herregud. Okej, 7 poäng har jag. Men du kan vinna, Joel, om du vinner allt. Om du vinner, kommer etta, då vinner du. Vad fan vill du? Vad fan vill du mig egentligen? I att du ska susha med 10 000. För att det kommer du behöva göra snart. Nej! Jag trycker på knappen men det funkar inte. 10 000 Joel, du kommer tillbaka! Joel, du kommer tillbaka! Joel, var ska du någonstans? Joel, nej! Joel, du stannar! Joel!